Välkommen till en ny film. Idag har vi en ny maskin på gården som ni har tjuvsett kanske. Det är då en L60H från 2017 som jag hittade på Blocket. Så att den ska vi kunna ha lite roligt med här på kanalen. Vi kommer väl, som ni säkert misstänker, göra om den lite grann. Vi är ju lite för den grejen, så det är kul. Som ni såg i början så har jag även köpt lite redskap. Det är pallgafflar och en planeringsskopa. Så att det är väl det jag har just nu. Och så har jag även handlat lite lågskärmar, så vi kommer byta ut de här. Det jag gillar med den här är att det är 650 däck, så den ser lite maffigare ut. Vi kan klippa in det. Vi har även vinterhjul på andra fälgar som kommer användas på vintern. Här ser ni vinterdäcken. De är ju lite halvslut, men de kommer duga för oss i början. Sen vet jag inte vad som har hänt här faktiskt, för 3 stycken fälgar är svart och hyfsade däck på. Eller ja, hyfsade, de är kanske sämre än det, men de är i alla fall inte blankslitna. Så det här däcket kommer jag försöka byta ut mot ett så likt som de här som möjligt. Jag gissar dock att vi kommer inte få tag i ett likadant halvbegagnat. Så risken är att vi får byta 2 då, på samma axel. Och så ska de här fälgarna lackeras om då, svarta igen. Men det kommer jag nog göra själv, tror jag. Det blir inte så noga. Det blir väl mer och bättre stuk på sommarfälgarna. Så att vi hoppar tillbaka till första klippet. Och så har vi handlat ett par förlängningsgafflar som är bra att ha när man lastar av grejer. Så att det är väl liksom det vi kommer börja med. Sen mot vintern så kommer vi köpa en multiskopa och någon typ av plog kanske. Ni får gärna tipsa om bra grejer där. Jag har väl tänkt en Cilium kanske på multiskopan. Verkar bra. Men det får vi se sen. Egentligen det vi ska ha den här till är ju som en servicemaskin. Det är ju, just nu har jag lånat farsans traktor, men som ni såg i början här, det är mycket grejer som ska lastas av och på. Och den traktorn orkar ju inte med vissa band och sånt där. Sen är det väl kanske lite lyxigt, alltså jag ska väl inte säga att det inte är för roligt också. Det kan jag väl känna, man hade ju inte behövt den här, men nu hade vi möjligheten, så då var det en bra grej. Sen kommer vi ju även, känner mig själv rätt, kommer vi ta på oss lite småjobb, skottning och planering och allt möjligt. Så den kommer ju användas. Men den är väl ganska fräsch ändå i grunden, skulle jag väl säga. Men vi kommer lackera om lite grann här. Den är som sagt ganska fräsch, men man ser att det är gjort något bättringsjobb någon gång. Lite så här lätt slarvigt. Så det kommer vi göra. Byta ut skärmarna, fälgarna kommer bli svart. Och så gillar jag inte liksom, det är ju lite B med eldragning och lampor. Så vi kommer göra om mycket sånt då. Och så kommer vi även, vi kommer dra om slangar och kablar här fram på lastaren. Så att det blir snyggt och ordningsamt. Så vi får någon koll helt enkelt. Sen läker lyftcylindern lite grann där i mitten. Vi får väl se om vi packar om dem. Men det är inget prio-jobb direkt. Så att det vi kommer börja med är ju montera av skärmar. Vi kommer montera av såna här grejer som ska lackeras för sig. Och så kommer vi helt enkelt köra in den till de som ska göra det jobbet. Det är samma här, den här skärmen ska ju bort. Och nu är den här ganska utrustad. Det sitter ju mittdäcksbågar på tak, huv och även här bak. Så de ska lackeras om. Vi kommer göra lite jobb i Photoshop och fundera ut vad vi ska göra, men planen är ju, ni ser den här, den är riktigt äcklig. Så den här kommer ju spacklas upp och lackeras om. Och då tror jag, inte bestämt mig, att vi ska ha samma blanka färg, inte den här skrovliga färgen. Så det är ju
Det är bara en tanke. Lite stegar ska riktas. De har väl haft ett hårt liv. Och så kommer den även få sig en riktig polering. Men åter till Photoshop. Vi ska rita upp den där med svarta fälgar. Och så kommer vi väl säkert göra någon liten vinyl. Så att den blir lite svartare tema på. Vi gillar ju det. Och då tror jag att vi vill ha bågarna i samma gul färg som här. Jag tror det. Jag ska inte säga att det blir så. Sen kanske vi sätter in lite fler lampor. Det lär väl spåra i sig. Men det är kul. Och det är all arbetsbelysning kommer vi mest troligt byta ut också. Kanske inte all, men det mesta. Speciellt där fram. Vi kan gå dit sen. Sen kommer vi... Där får ni också gärna tipsa om ni har koll. Vi ska sätta på någon rejälare drag. Och som jag förstår det ska man fästa det i de här två. Så att det inte bara sitter i motvikten. Men det finns väl att köpa, men jag har lite dålig koll så jag ska göra lite forskning på det. Men då är ju tanken att vi kommer kunna dra lite kojer och sånt där. Alltså det kommer göra mycket med bara en tvätt här. Men lamporna där uppe ser inte bra ut. Jag har sett en som jag ska ta lite inspiration från. Han har lampor hela där fram, så jag tror att vi kommer köra något sånt. Och så kommer vi bara göra lite såna här fuskmålningar på lastare och sånt här. Lite grått. Jag gissar att det är pensel. Där man inte har samma finish. Men liksom dra fina till lite kablar, det är som ingen ordning. Och sådär. Vi visar väl insidan lite, för där lär det ju hända lite grejer också. Den är ju egentligen ganska fräsch invändigt. Men risken är att vi kommer lackera inredningen svart och fixa innertaket. Det skulle inte förvåna mig. Kanske även lite bättre ljud. Sen blir det väl någon matta och sådär. Stolsöverdrag kanske. Så att, ja men det känns kul. Vi har ju så lite att göra så det är bra att vi har lite mer jobb. Men jag tror att det får räcka för idag. Det här blir ju tanken att det ska ske i sommar och höst. Så vi kommer väl göra en liten serie om det här. Det är väl egentligen samma med skotaren, den här äldre varianten som jag har köpt. Vi har ju lite jobb på den också så att det kommer väl också ske här i höst. Men den här är väl nästan viktigare att få till innan vintern, för det är då vi ska köra med den lite mer. Så att ni får hålla utkik här framöver, så kommer det något avsnitt lite nu och då. Men det första blir väl kanske när vi monterar av skärmar och små grejer inför lackering.